Då så ska vi säga hjärtligt välkomna till Erik Hellman och Johan Öbrink från Öppna skolplattformen. Det här är ju jättespännande, ett projekt som, bor man i Stockholm misstänker jag att man har hört talas om det här och är kanske direkt involverad på ett eller annat sätt. För oss som bor i Kalmar så kanske det är lite mer främmande, men jag tror inte man kan ha utgått eller missat att läsa om er på Twitter, Facebook och överallt här de senaste veckorna. Välkomna, jag tänker så här, först kan vi väl bara höra lite en kort presentation vilka ni är. För normalt sett när vi sitter så här och jag intervjuar så är det väldigt, väldigt ofta före detta studenter, alumner. Men jag kan inte påstå att jag känner igen Johan och Erik här som studenter i alla fall, men man kanske sätter er i andra sammanhang. Så Johan, först och främst, vem är du? Ja, Johan Öbrink heter jag. Jag är 48 år idag. Åh, oh, grattis! Då skulle vi ju haft litet ljus här och tänt. Old and venerable. Jag brukar beskriva mig själv som en klassisk pojkrumsnörd. Jag fick en Vic 20 när jag fyllde 8 år. Och så började jag programmera. Och så har det liksom blivit på den vägen. Sen hade jag ett annat liv också under 90-talet, eller 85-95, så var politiskt aktiv också. Så att det är liksom, de två delarna som har präglat mitt liv, det är så här, politik och teknik. Och sen så har jag nu då gått in mer på tekniklinjen de senaste decennierna för att nu hamna i liksom skärningspunkten av de där två i och med öppna skolplattformen. Vilket är väldigt, väldigt kul. Lite stressigt ibland, men roligt sådär. Spännande. Erik, så jag har ingen formell utbildning inom programmering överhuvudtaget. Jag har pluggat lite statsvetenskap, nationalekonomi, några poäng astronomi, du vet, som man gör. Ja, och den bakgrunden, jag känner ju igen mig, jag är nästan i den åldern och Tobias också började, för mig var det C64, så jag är några år yngre då, för det var väl det som var min inkörsport. Och det är ju väldigt vanligt i vår generation, om jag tittar på de studenter som vi vänder oss till här idag, så är det ju en helt annan kategori idag. Det är väldigt sällan snarare man har studenter som faktiskt har jobbat mycket med datorer, utan de flesta kommer, och det tycker jag är jättespännande, kommer från helt andra områden idag. Vi har allt ifrån veterinärer, sjuksköterskor, ekonomi, väldigt många som läst ekonomi och nu vill skola om sig. Och det gör ju att vi får en sån himla spännande mix här nu när vi får in inte bara oss gamla nördar som liksom har kört på det sättet. Erik då? Ja, Erik Hellman heter jag. Jag har en liknande uppväxt där, men istället för att jag hade Vic 20 så hade jag PC. Det var min pappa som började med det, för han höll på med, ja, han var utvecklare från början också, eller vid den tiden, så jag är andra generationens utvecklare, brukar jag säga. Jag har en formell utbildning som nästan blev klar från Blekinge Tekniska Högskola. Ja. Och anledningen till att den inte blev klar var att jag började undervisa istället på den som var föregångaren till er utbildning. Jag undervisade på programvaruteknik på BTH där i Karlskrona. Och faktiskt en kurs som jag tror sen blev utgångspunkt för er kurs. Det var jag som tog fram webbteknikkursen i Ronneby, om ni kommer ihåg den. Jag har ju 1998. Precis, nu ska vi bara se här, för att då har vi, Tobbe, du har ju varit nere på Blekinge på BTH också. Vi tillhör ju Linnéuniversitetet och vi har webbprogrammerarutbildningen. Vi kör en webbprogrammerarutbildning på LNU. Sen har vi då Mikael Ros nu som kör nere på Blekinge Tekniska Högskola webbprogrammering också. Vi samarbetar ganska så mycket, så att han är faktiskt inne och hjälper oss i kurser och sådär nu. Men Tobias, du har väl varit nere på Blekinge lite och sprungit sådär också, eller hur? Ja, jag har ju faktiskt min utbildning därifrån, så jag borde nog ha haft dig på något vis. Vi har det förhållandet, det är ovanligt. Ja, precis. Jag är ju gammal så här PT-97, va? Ja, men då började du, jag var D97 där, vet du, så det är samma. Jag drog igång, det var jag som tillsammans med en av de andra gamla PT-studenterna som drog igång webbprogrammering, tror jag den hette, kursen först, som blev enormt populär. Så vi blev den mest populära kursen på hela högskolan och hade det under flera år. Spontant så tror jag att vi hade nog inte den. Vi var ju... Nej, PT hade inte den kursen, men det var många PT:er som
Ja, ni många som sökte kursen fristående och den blev en sommarkurs och den kördes 2-3 gånger om året. Så det var helt galet. Men låt oss det här var ju då i slutet på 90-talet. När det var... Låt oss hoppas att de har uppdaterat kursmaterial sen dess. Det har de. Med tanke på att jag undervisade i POP 3.0, så ja. Ja, precis. Ja, men vad kul, vad spännande. Och ja, det var ju inte alls det här vi skulle prata om, men det här skulle man ju kunna gå vidare på såklart. Men jag tänker vi ska skifta tillbaka till skolplattformen här lite då. Johan, kan du berätta lite, vad är för oss speciellt då som kanske inte bor i Stockholm? Nu vet jag att vi har många studenter där uppe också, säkert många som använder eller är inne i det här, men ja, vad handlar det här om? Det var så här, för ett antal år sedan så bestämde sig Stockholms stad för att de skulle skapa världens bästa skolplattform. Det var ett så här gigantiskt initiativ, bara nu ska vi göra allting rätt och allt på ett bräde. Och sen så rullade det där på ett bra tag och det kantades av problem och så. Så till slut så släppte man systemet, eller systemen, det är ett gäng olika system som liksom är inte så mycket integrerade, som liksom gaffatejpade ihop med varann. Så fick man en massa problem med det där och det visade att man använde liksom så här, man använde Teams för kommunikation och man hade inte satt in några liksom grupper så att plötsligt kunde komvuxstudenter chatta med minderåriga via skolans system och så. Det var problematiskt kan man säga. Och så funkade det också så jäkla dåligt så att ingen använde det där av lärarna, utan de skickade fortfarande ut veckobrev via mejl och så. Därför att när de lade in dem i skolplattformen då försvann de ofta. Så då försökte man fixa det och då var det fortfarande ingen som ville använda det. Så att då till slut så bestämde man för att nu tar vi ett beslut om att det är förbjudet att använda något annat än skolplattformen. Alla skolor måste omedelbart gå över dit. Och då började ju hatet på allvar. Därför att då var ju vi föräldrar tvungna att använda eländet. Och det gick ju inte och går fortfarande inte. När man loggar in så får man väldigt ofta större tekniskt fel och man hittar inte grejer, det är väldigt konstigt strukturerat och sådär. Så då fick man tackla det på lite olika sätt. Jag tacklade det genom att säga att jag är utvecklare, jag är alldeles för känslig för sånt här, därför min fru lösa. Medan en annan kille som heter Christian, som är en gammal kollega till mig, tog en annan approach och sa han, så här, det duger inte, jag bygger något eget istället. Och då pratar vi inte om en egen backend utan en egen klient för att kommunicera med backend. Så då började han göra det och sen så fick jag tror det var Erik först som fick nys om det där, eller liksom upptäckte det i Facebookgruppen Kodapor och hakade på det, eftersom Erik är typ Sveriges bästa mobilutvecklare. Så var det så här, hej, jag kan hjälpa till. Och så hej. Men sen så hoppade jag på det där också och så började vi hjälpas åt. Och så till slut så hade vi fått ihop någonting som började se ut som en app. Och då började vi diskutera vad vi skulle göra med den där. Och då kom vi fram till att vi ville liksom göra lite, inte bara en app utan också en berättelse av hur man skulle kunna göra saker. Så att vi bestämde oss för att ta lite inspiration från GNU Project som definierar fri och öppen mjukvara som free as in free speech, not free as in free beer. Så vi sa att vi kan göra en illustration av det här. Vi startar ett handelsbolag, vi säljer appen för 12 spänn och så lägger vi all källkod som öppen källkod med Apache 2-licens så att vem som helst kan forka, vem som helst kan bidra, vem som helst kan ge ut en egen app om de vill. Så har vi liksom en bra illustration av det här. Och så släppte vi den första versionen av appen och det blev en helt sjuk succé. Det var liksom flera tusen som laddade ner den. Folk började skriva recensioner som var superpositiva. Och inte bara så här, åh den var bra, gud vad kul. Utan mer så här, prisa gud, jag kan äntligen läsa veckobreven och så. Och sen då så försökte vi få med staden på den här resan och säga att hej guys, nu har vi liksom, då har vi löst ett problem här. Kan vi hitta ett bra sätt att formalisera det här samarbetet? Inte så att de skulle betala oss eller så, utan mer bara hur kan vi klargöra ansvarsförhållanden och liksom kanske skriva under ett personuppgiftsbiträdesavtal och vad det nu kan vara för att bara liksom få det legala på plats så där. Men det har de inte varit intresserade av, så att de har då först försökt störa ut oss. Initialt under täckmanteln att det handlade om säkerhetsarbete, vilket det inte gjorde. Vi kan komma in på sen varför vi vet att det inte var säkerhetsarbete.
Och sen även öppet säga att de försökte störa ut oss. Och det hela slutade med att de gjorde en säkerhetsutredning som visade att vår app är helt säker för användarna. Och sen så också en juridisk utredning som slutade med att de meddelade att de kommer att polisanmäla oss för dataintrång. Just det, och då är vi så sent som igår då. Ja, just det, precis. För det var ju någonting som droppades igår där då. Det här med att köra det här som öppen källkod. Vad låg bakom det beslutet? Det var lite olika saker. För det första ska man väl säga så här. Vi är, alla som är inblandade i det här är stora fans av öppen källkod. Så att vi hade nog hamnat där till slut i alla fall. I det här fallet så fanns det ytterligare en anledning, och det är att när man bygger en sån här applikation så är säkerheten i det bygger på några olika saker. Dels att API:et är säkert, det vill säga att bara den som har autentiserat sig får komma in. Den som är autentiserad blir också auktoriserad att bara se de uppgifter de har rätt till. Och sen att den klienten som läser av det här inte skickar någon annanstans. Och i det här fallet så byggde vi då en klient, men utan ett juridiskt avtal innan. Då sa vi, hur kan vi liksom, utan att ha en juridisk uppsäkring av det här, göra en praktisk uppsäkring som gör att vem som helst kan granska att vi inte skickar den annanstans? Jo, genom att ha källkoden öppen och inbjuda till granskning av den. Sen kan man, som jag sa då, så här, vi hade valt öppen källkod i alla fall. Och det beror på ett antal saker. Men jag skulle säga att det viktigaste är att när det finns en missuppfattning om att det finns ett värde i kod. Det är fel. Kod är inte värde. Kod är priset vi betalar för funktionalitet. Kod är en belastning och en risk. Ju mindre kod du har, desto lägre är din risk. Och om du sprider koden via open source, så sprider du inte värdet, utan du sprider risken. Så open source är ett extremt bra sätt att utveckla funktionalitet. Jag kan inte annat än att hålla med. Jag kan ju tycka också att speciellt då när man rör sig i den här sfären av kommunalt, statligt finansierade projekt, att inte bygga på öppenhet. Jag är ju nästan förvånad att inte det här projektet redan från början innehöll komponenter kopplade till hur vi definierar våra API så att de är öppna, så att vem som helst kan fortsätta bygga på det här, för att det ger ju så mycket mer. Och det är ju samma sak, vi försöker ju föregå med gott exempel på utbildningen i alla fall och se till att alla våra kurser är helt öppna och liksom fritt tillgängliga på samma manier egentligen då. Och ska vi fundera lite på, du nämnde lite här säkerhetsproblem och sådär, och jag har ju följt med lite och lyssnat här under vägen när ni har varit i lite andra poddar och sådär, och det jag tycker är spännande är att många av de här problemen som ni har berättat om fanns här. Du pratade om auktorisering till exempel, att jag vet att Per Axbom, kan jag rekommendera, han skrev en jättebra bloggartikel här där han egentligen går igenom från start till mål där vi befinner oss nu då, hela den här resan, så jag kommer att länka den också, för den var, ja precis, och här hade vi väl såna här klassiska problem i början, som att ni får gärna berätta själv, men i den på elever också, hur det inte var auktoriserat. Alltså den första gången, det var ju innan vi ens började, det var ju Måns Jonasson på Internetstiftelsen, som är faktiskt förälder på samma skola som min dotter går, som upptäckte det. Och det här är ju en så här viktig grej att tänka på då, att det finns autentisering och auktorisering. Autentisering är bara att visa fram ett ID-kort och säga att det här är jag och du kan lita på att jag är jag. Auktorisering är något som du sen ger mig, som säger, aha, eftersom du är Johan så får du se de här sakerna. Det som Måns upptäckte, det var ju att man kan väl säga att någon hade tolkat kraven antagligen för specifikt. Jag kan tänka mig att kraven stod så här: föräldrar ska kunna komma åt barnens uppgifter. Och det kunde de. Alla barns uppgifter, oavsett vems barn det var. Ja, det är fantastiskt. Och Det som slår mig här, att jag kan förstå att en junior utvecklare kanske gör ett misstag, missar att auktorisera en route i backenden. Men
hur kan det liksom, det måste ju finnas en kvalitet, alltså tester, det måste ju finnas kodgranskning på vägen. Det är så fascinerande att det kan liksom gå hela den här vägen. Har ni funderat något på det, eller hur? Erik, go. ska vi... Vi har ju... Vi kan ju se, eftersom det är JavaScript-kod på webbsidan, så kan vi ju se delar av den koden. Och man tittar på den, vi kommer ju kolla lite närmare på det sen också. Men det finns ju den här klassiska comic-strippen, den här hur man mäter shellkod, hur många what the fucks per minute man räknar med. Mm. Och det var rätt många ett tag alltså. Så ja, det... Och särskilt när det kommer till de här hur Stockholms stad försöker störa ut och så hur de hade gjort det och tillämpat det. Det var verkligen så här, va? Ja, för vi kan ju börja, alltså om vi bara liksom så att alla hänger med här. Vi har Stockholms stad har ju ett backend såklart, och där ligger ju all data, och det är i det fallet så var det ju auktoriseringen där var lite trasig, men vi får ändå utgå ifrån att här lägger vi krutet, det är här vi kan få in säkerheten i applikationen och så vidare, och sen så har vi också en klient då kopplat till det här. Nu vet jag inte, jag misstänker att klienten det är både kanske native Swift, eller är det en för både, eller ja, vad har vi för klienter att prata om? Pratar vi om en klassisk webbklient, eller är det... Stockholms skolplattform är, de har ju en app också, den har vi ju inte varit inne och tittat i, för det är ju liksom en app på App Store och Play Store, så den kommer vi inte åt, utan vi har ju tittat på webbgränssnittet, alltså det som webbsidan går mot, det är det som vi bygger ovanpå då. Mm. Så vi gör samma sak som... Förlåt, Erik, på Erik, koppa. Mm. Deras app är bara en webview. Ja, just det. Precis. Så att det är en webbapplikation, så det är samma sak. Ja. Okej, det är samma sak, men vi har liksom inte varit och grävt i deras appar som de gör, så det ska vara väldigt så här. Men absolut. Utan vi har ju tittat på webbinloggningen och vad som anropas när man kommer in där som förälder och reverse engineerat liksom hur det fungerar. Och sen så byggde vi ju vår app med React Native, för att det React var det som var den minsta gemensamma nämnaren av oss som blev inblandade här i. Och det funkar ju ganska bra. Ja. Och då är det ju praktiken bara att ni har helt enkelt tittat på de anrop som går mellan webbläsare och backenden, och sen så gör ni en klient som gör samma sak. Och då kan jag ju tycka, ni borde inte få, alltså de här problemen som du beskrev, Johan, borde inte liksom ni få samma problem om ni jobbar mot samma backend? Det är så dumt, vi får inte det. Det är så himla knäppt. Ja. Nej, men alltså, vi tänkte så här, vi var inte ens ute efter att lösa de stora problemen, för vi tänkte att det kan inte vi göra. Det är ju backend-problem. What are you gonna do? Vi bara ser till att det är lättare att hitta liksom, och lättare att läsa och sådär. Och sen så upptäckte vi att vi inte fick de här inloggningsproblemen som de fick. Och så var vi så här, vad fan är det som händer? Det här borde inte vara möjligt. Och vi testade liksom, jag försökte logga in på webben, få tekniskt fel, kommer inte vidare. Loggar in i appen, kommer vidare. Och så börjar vi titta efter, och då visar det sig att när de har byggt sin frontend så har de har inte förstått det här med asynkron programmering, utan de har lagt in timeouts lite här och var. Och då så tar någonting lite längre tid än någonting annat, och då finns inte datan där, och så bara smäller alltihopa, och så säger de bara tekniskt fel. De verkar också ha haft problem med överbelastning på serverna, därför att de gör ett anrop där den frågar servern om det är lite mycket att göra just nu. Och det verkar som att om servern svarar ja, nu är det lite mycket, då säger den tekniskt fel. Ja, fantastiskt. I gränssnittet. Men det här är ju också något som visar på att det bland det svåraste som finns i programmering är just asynkron programmering. Ja. Men har man lite erfarenhet och har varit med några gånger, så vet man hur man ska hantera de här grejerna. Det är fortfarande komplicerat och svårt, men det går liksom att göra det här på ett hanterbart sätt. Mm. Och det är väl där vi ser att det har inte gjorts, så det tyder ju på kanske att de har inte den fulla kompetensen som behövs för att bygga sådana saker där. Mm. Ja. Och om man tittar, det här, som jag förstår det, så det här var ju ett projekt, det här upphandlades då 2013 någon gång. Så, det var väl 12-13, ja precis. Det är ju en halv evighet sen om man tittar i de här sammanhangen. Och det här är väl, Tobias, nu,
jobbar vi så här? Ska vi jobba så här? Ska vi göra den här stora? Jag kan tänka mig pappersluntan som kom in på krav liksom här 2013. Precis det jag lärde mig på PT, så det är klart att det är så. Ja, nej, men det försöker vi väl att inte göra nu för tiden i alla fall. Att inte, vad ska vi säga, göra den här Big Bang-releasen av saker där det är liksom hundratals saker som kan gå fel samtidigt när man då väl börjar släppa på och använda det här. Nu vet inte jag exakt hur det här egentligen har gjorts, men i och med att jag inte bor i Stockholm så det låter lite som att man gjorde någon typ av stor release då, man vill göra allt rätt från början på något sätt, bara där låter lite varning och jobba på under lång tid så, ja, utan någon typ av återkoppling blir det ju svårt. Jag vet inte, hur gick ni då som har blivit utsatta som föräldrar för det här, var det bara vips så fanns det en app och en skolplattform, eller hur gick det där till? Ja, men den basunerades ju ut med pompa och ståt. Och sen så gick man in och så fanns det ingenting där och funkade väldigt dåligt. Och så gick man ut och så kom man inte tillbaka. Så att när folk faktiskt började använda den här, det var ju som sagt när de förbjöd skolorna att använda fungerande kommunikationssätt för att istället använda skolplattformen. Vilket också är en sån här, liksom om du bygger en tjänst som är bra, så är ett sätt att veta att den är bra, det är att du inte behöver kommendera folk att använda den. Det är liksom, är den bra så kommer folk dit självmant. Mm. Och om ingen kommer dit, då kanske den är rätt dålig. Då kanske du ska lösa det istället för att tvinga. Men jag tror så här, alltså apropå det där med hur man gör såna här saker och processer och sånt där, så skulle jag väl, nu när jag har blivit så fruktansvärt gammal och vis, vill jag säga att jag tror att det finns en personlig resa som man går igenom som programmerare. Där man börjar som superjunior, alltså typ jag när jag var 8 och så. Och så tror man att så här, det är bara att göra saker. Herregud, det ska väl inte behövas en massa liksom, processer och sådär för att det ska funka. Och sen så blir man lite äldre och lite mer erfaren. Man kanske blir junior fast inte superjunior. Och så inser man att nej, men det behövs nog en del process. Jag får liksom inlämma mig i det här. Och sen så blir man senior och då inser man att de här processerna är faktiskt jätteviktiga. Och så fördjupar man sig i dem och så lär man sig dem ordentligt. Och så börjar man liksom fokusera på att tillämpa dem riktigt rigoröst. Och sen så kommer man ut i mastery på andra sidan och så inser man att man hade rätt som junior. Och att det behövs faktiskt inte all den här jävla processen. Och så bara gör man saker istället. Ja. Och det är så vi har gjort det här projektet. Alltså vi har en Discord. Man talar om för varandra, så här, jag tänkte kolla på det här. Ja, men gör det. Och sen säger man så här, jag har en PR här. Och då är den liten. Pull requesten är alltid liten. Och så kollar pull request på är merge request i GitLab. Jag vill bara översätta för vår sida som vi kör i GitLab. Ja. Nej, men därför att så här, om du har en pull request på 150 rader så får du 15 kommentarer. Om du har en pull request på 2000 rader så får du ett meh och ett ok. För ingen orkar läsa eländet. Så att genom att liksom, när man har gått igenom den här resan och testat allting och insett att alla de där processerna faktiskt bara är i vägen, så kommer man tillbaka till att det jag måste göra är att jobba med andra människor som vet vad de sysslar med och ta ett stort personligt ansvar och vara öppen och inlyssnande och samarbeta. That's it. Mm. Spännande. Tror du man kan hoppa över något steg i den här resan? jag har en idé om det, som jag har sett. Jag har ju undervisat en hel del och det jag ser, jag skulle vilja dra en parallell till andra branscher, särskilt hantverkaryrken. Där så till exempel, när du kommer in som nyutbildad från någon utbildning som hantverkare, rörmokare eller elektriker eller något sånt där, då får du gå som på sidan om en kille i liksom, ett halvår liksom, innan du ens får göra någonting själv. Det är den här processen som saknas inom vårt yrke. Liksom. Det är så att vi slänger ut nyutexade från allt från högskolor till yrkeshögskolor eller bootcamps och så vidare. Och så här, sätt och koda, här har du crosspesen. Och då gör ju de samma misstag som vi som är seniorer som har gått igenom. Så därför kommer vi alltid återupprepa detta. Mm. Men jag hittade för ett tag sedan en grej som jag gillade jättemycket, som är ett koncept som heter Shohari, som kommer från Japan och kampsport.
som beskriver liksom just det här du beskrev, Erik, med liksom så här levels of mastery. Och det bygger ju då på att du alltid har någon med dig som redan är mästare, så att säga. Och då beskriver de tre stadier. Där det första heter show, betyder ungefär protect och obey. Det vill säga, ja, men om du lär dig karate, liksom, du gör katorna, du gör som du blir tillsagd, du gör dem och upprepar dem tills du når svart bälte, för det betyder att nu är du redo att börja tänka själv, nu kan du börja med karate. Innan här har du bara övat skalor, liksom. Så du har det här stadiet av så här, obey, och då lyssnar du på mästaren. Sen kommer in nästa stadie som heter ha, det är så här, detach, digress, breaking with tradition. Det är då du är, så att säga, redo. Det är då du börjar revoltera. Du börjar liksom ifrågasätta alla de här sakerna som du nu har förstått och som du inser är alldeles för översimplifierade och inte alls är så där liksom allmängiltiga som du har blivit lurad att de är, men som du var tvungen att tro på för att lära dem. Mm. Och sen därifrån, från din liksom rebelliska tid, så kan du sen komma ut i ri, som är leave, separate, transcendence, när du förstår både att de enkla reglerna var en lögn och varför lögnen behövs för att lära sig de enkla reglerna. Och då är du redo att börja lära upp nästa generation av människor som går igenom processen av lydnad, rebell och förståelse. Och jag tror att där någonstans kan man cementera det här utan att behöva upprepa samma misstag om och om igen. Det är som Karate Kid, wax on, wax off. Skriv testet, skriv först och skriv koden sen. Vi har ju en annan problem med situationen som vi har idag, att bara slänga ut juniora. Det är också att vi sätter alla seniora på att bli PowerPoint-experter istället. Mm. Det vill säga, de blir allt från mellanchefer till projektledare till, jag vet inte, digitala strateger, Johan. Hej, jag jobbar primärt i PowerPoint numera. Så, svikare. Och det där är någonting som, så att vi tar alltså de som är mest seniora och så plockar vi bort dem från den verksamheten som de är seniora inom och sätter dem på att göra någonting annat. Och det är lite synd. Så att vi har liksom inte den här att vi bibehåller folk som verkligen har skrivit kod länge att fortsätta skriva kod så andra ser. Det är en tradition som jag tror vi behöver få in i vårt yrke på stort. Mm. Jag skulle faktiskt vilja peka på ett annat problem där också. Och det är att på de ställen där man har gått om seniora utvecklare så har man också en tendens att man istället skapar A- och B-lag. Så att B-lag som är de så här, juniorerna, de kostar lite, de kan inte så jävla mycket, de får göra de enkla grejerna. Så är seniorerna, de kostar lite mer men de kan verkligen leverera. Så de får bygga de tunga grejerna som sen kastas över till juniorerna för maintenance. Problemet är ju bara att om det, liksom det här lärlingssystemet ska fungera så innebär ju det att du som senior så kommer ändå den här tyngsta uppgiften att vara lära upp juniorer. Inte att bara skriva koden själv. Du måste ha en ledande och en mentorerande roll för att det ska funka. Jag har hört också lite, jag har försökt hålla antennerna ute lite på studenter som jobbar på de här stora konsultföretag och sådär. Och det är inte helt ovanligt, har jag förstått det som, att när man får in ett väldigt, väldigt hårt spesat projekt där i princip allting är klassiska Vattenfall och teknikerna är spesade in i minsta detalj och så vidare, då vill inte de seniora teamen ta i de här projekten, utan då lämpar man över dem på de juniora teamen som får ta dem, medan de seniora teamen tar de här lite mer agila projekten där de kanske till och med själva får styra teknikval och sådär. Då kan det ju tippa, som du säger, att vi får de där AB-lagen och det låter inte helt sunt. Absolut. Nej, men nu sa det med spesat. Eller, kör du. Jag bara hade en segway. Nej, men kör vidare, för jag var samma sak. Vi var ju inne på det lite grann, för att det är så dåligt att göra en big bang och sådär. Men man kan ju också ställa sig frågan varför. Du ställer också frågan, så här, hur kan det bli så där med att man missar de här säkerhetshålen? Och jag tror att alla de där sakerna hänger ihop. Anledningen till att man missar säkerhetshål är till exempel sådana saker som att en merge request är för stor. Det finns ingen som kan förstå konsekvenserna av den. Du måste jobba i mycket, mycket mindre steg. Och det handlar ju då om kvaliteten i systemet, alltså hur väl är det byggt. Men storleken på uppdragen hänger också ihop med hur rätt systemet är. Alltså, du kan ju bygga någonting väldigt, väldigt väl och det är helt fel sak. Men för att bygga rätt sak, då måste du också jobba i väldigt små inkrement. Och det beror på att
om du har liksom 10 stora problem i livet och så bestämmer för att du bara ska lösa det största problemet du har, så kommer hela din lista efteråt att vara förändrad. Därför att saker påverkar varandra. När du löser, jag menar, säg att det är ett problem att du igen tappar bort dina nycklar, och så säger du så här, ja, men jag skaffar ett glue lock så jag kan låsa upp nycklarna med dörren. Ja, plötsligt så försvann ditt problem att du inte hinner handla, för då kan du bestämma hemleverans av mat för att du har ett glue lock. Så nu finns det inte det med på listan längre. Och det gör ju att hela kravspecen bortom det största problemet är värdelös. Därför när det första problemet är löst så är kravspecen fel. Ja, ja, men precis. Och tittar man här då, det kan ju bara vara intressant att veta. Beräkningar har väl gjorts 1 miljard ungefär, har jag sett siffror på i alla fall, drygt kanske till och med på första upphandlingen låg väl om det var 750 miljoner eller något sånt där. Hur skulle de gjort istället? Jag tänker att en av de här som presenterade Scrum först i Sverige var Henrik Kniberg. Han är ganska känd, jobbar för CRISP fortfarande tror jag. Han skrev en bloggpost om just det här, hur ska man göra istället? Och den är ganska känd, jag kan dela den med dig sen om inte ni har sett den. Men det är det här, hur bygger man en bil? Jo, man börjar med att bygga en skateboard. Just det. och det är lite grann det tankesättet, du bygger en skateboard, sen bygger du en liten sparkcykel, sen bygger du en moped och sen så kanske du har en bil efter det. Det är liksom lite det här konceptet att bygg funktionalitet, bygg den minsta lilla funktionaliteten du kan som löser liksom en liten grej. Vi vet att de andra sakerna behövs också. Vi är inte klara med den här skateboarden. Men den går att använda. Så här, ja, säg att vi tar nyhetsbrev. Bygg en lösning för att skicka ut nyhetsbrev till föräldrarna. Ingenting annat. Och sen bygger man nästa sak. Och när man har byggt 2-3 saker, då börjar man kunna se så här, synergier som man ska kunna återanvända. Det är nu man kommer in på det här med modularitet och grejer. Och så bygger man vidare på, då kommer man in på det här med refakturering. Liksom, alltså att omarbeta sin kod kontinuerligt. Mm. Och så att du säkerställer att din omarbetning, din refakturering fungerar. Det är genom att du har de här automatiserade testerna. Att du har kodgranskning på plats. Så alla de här tråkiga momenten som vi säger. som faktiskt inte blir särskilt tråkiga när det bara är små ändringar i taget. Det är viktigt. Så det där... När man som nyutvecklare kommer ut på företag så börjar man med det här, blir man intresserad i de här processerna. Många företag har ju liksom formaliserat den processen. Ja, vi ska ha automatiserad testning, vi ska ha continuous delivery med det här systemet. Och så har de ett antal sådana block liksom, som egentligen bara bromsar upp liksom ett projekt i början. För i början så kan man liksom ta genvägar för att du ska bara bygga en sak först liksom. Och det är det som liksom förstör hela motiveringen till varför man gör det. För sen man kommer till nästa projekt och bara, men det där hjälpte oss inte. Så att, då kanske man glömmer bort det. Och då krävs återigen den här, hela den här resan från junior till senior till master. Mm. Det är så vi upprätthåller den resan för alla utvecklare. Liksom. Och det är väl där vi behöver tänka om. Och jag skulle bara påpeka en väldigt viktig grej, det som Erik sa nu. Och det var så här, för många har sett den här bilden med skateboard, sparkcykel, bla bla bla, bil. Men de har glömt bort det absolut viktigaste i det. Och det var ett litet ord som Erik sa där, som var, sen kanske det blir en bil. Därför att folk tittar på den här och så tror de att så ska det bli en bil. Nej, poängen är att vi inte vet det. Det är därför vi börjar med en skateboard. Det kanske blir en hoverboard, det kanske blir en jetpack, we don't know. Vi tror just nu att det är en bil, men det kan vi kasta ut genom fönstret så fort vi får reda på att det var fel. Och det där kanske är så extremt viktigt. Och det är ju därför det blir så extremt viktigt att göra kod som är lätt att förändra. Eftersom vi alltid utgår ifrån att vi kommer ha massa felaktiga antaganden. Och de felaktiga antagandena, de kommer ju bara att fortsätta att bekräftas om man inte testar det här på användare. För det låter väldigt, väldigt mycket som att lärare är missnöjda. Föräldrar är missnöjda. Är det någon som är nöjd i det här? Är det projektledare eller upphandlare som är nöjda för att de har lyckats med upphandlingen? Är det den där liksom vi kan hitta som är nöjd? För det låter som att inte har testat. Är väl nöjda? Ja, leverantörerna är nog väldigt nöjda.
Nej, för mig låter det som att det har liksom aldrig, det med det här, nu är vi färdiga, nu släpper vi det och så får vi se hur det gick, och det gick inte så bra. Ja. Men ska man vara ärlig så tror jag inte att de är så nöjda heller. Alltså jag har suttit själv i de här hemska projekten där kylan börjar krypa sig på i bröstet och man inser att det här kommer inte gå bra, och så börjar man mörka och försöker och dölja, man inser att det kommer inte bli klar i tid, och så både omedvetet och medvetet så börjar man försöka liksom putta undan sånt där som man vet egentligen problem. Man mår sämre och sämre och sämre, och så pushar man sig igenom det, och så får man ut den här jävla releasen och så vill man aldrig se skiten igen, och det är ingen kul känsla. Nej, det kan inte vara. Och det blir förstås ganska dåliga produkter av det. Mm. Absolut. Vi brukar ju försöka pusha våra studenter just att försök ta itu med det där du mår dåligt av i ditt lilla projekt. Vad det nu kan vara för någonting. Det kan ju vara en teknisk sak, eller det kan vara en... Och vi har inte riktigt bra kontakt med vår kund, eller vad det nu kan vara för någonting. Har ni några, liksom, hur ska man göra det här då som junior eller som student? Är det väldigt lätt att man står där och bockar och bugar lite grann om man pratar med en kund och man accepterar liksom allt de vill ha på något sätt och så där. Några liksom tankar eller tips kring hur ska man som student eller nyutexad junior, hur ska man göra när man börjar känna sig? Jag brukar ha en sak som jag säger, det som är bra med vårt jobb, det är att det är hög efterfrågan och det är låg tillgång. Glöm inte det. Det finns andra jobb. Så när du hamnar i situationen, alltså när du har påpekat problemen som du ser, du får inget gehör och ingen ger dig någon bra motivering till varför vi inte gör så här. Ja, det klassiska tecknet som Johan har målat upp där, liksom, att man har en dålig känsla av det här. Sök dig vidare. Det är dumt att slita ut dig på dåliga projekt hos dåliga arbetsgivare. Särskilt när vi har en bransch idag som låter oss faktiskt vara ganska lättrörliga. Och det ska vara lättrörligt i sån här också, för att vi ska inte bygga in oss i produkten som utvecklare. Vi ska inte bli en del av produkten, så att säga. Vilket är lätt hänt när jag sitter hos vissa kunder och så stöter jag på konsulter och ja, kanske även anställda då, som har suttit där i 10 år liksom, och jobbat på samma produkt. Och man kan tycka att det verkar ju imponerande, men jag menar, det är ju inte speciellt bra egentligen. Liksom. Du får ju en ganska ensidig bild av verkligheten. Stanna inte längre. Nej, men och precis som Erik säger där, just så här att som junior så är det du kan göra att gå till en annan arbetsgivare, för det är faktiskt inte ditt ansvar. Alltså jag är helt för att man liksom har ett etiskt förhållningssätt, att alla har ett ansvar på något sätt och sådär. Men om vi är ett projekt där liksom jag har jobbat professionellt i branschen i över 20 år och så en annan person är precis nyexad, då är det liksom mitt förbannade ansvar att ta den konflikten. Det är därför jag finns där. Tittar man på de här graderna av mastery, liksom, det är mitt jobb, inte den personens jobb. Så att är du nyexad junior och inte får det stödet, då är du hos fel arbetsgivare. Det är inte ditt ansvar. Precis, och det är någonting jag ägnar väldigt mycket tid åt när jag är hos mina kunder, att liksom, jag skulle säga att nästan hälften av min tid går åt att liksom vara just den personen för de här mindre seniora utvecklarna. Och det är jättekul. För man ser liksom, när man ser då de här utvecklarna ta ett steg upp, ett steg i taget och bli lite bättre, det är jättespännande. Johan som håller på då med kampsport är ju, känner säkert igen det här när man lär folk liksom och tränar folk och de blir lite bättre hela tiden också. Så att, och det är också varför jag kommer tillbaka till att vara på med undervisning, för det är också väldigt givande i det sättet. Så när man väl kommit till den här nivån som vi befinner oss på nu, en stor utdelning av att fortsätta jobba med KHL på det här sättet, det är just det här att se hur folk utvecklas och, liksom, och de lär sig och de inser och de kommer med egna förslag till slut. Så det är jättekul. Mm. För det, på något sätt så är det ju också precis som att sitta som senior i ett projekt, att det är ens ansvar att lyfta det. På något sätt så blir det ju också allas vårt ansvar. Och Tobias, du sa det känns som ett pinsamt för hela utveckla Sverige att vi liksom inte har kommit längre, att det på något sätt det borde genomsyra allt här, undervisning och även företagskultur. Mm.
Jag tyckte det var lite, vi bara lyfta det, för jag tyckte det, Stockholms stad gjorde ju en utredning här förra året, va? Och där, nu vet jag inte vilka det var som tittade på det här, det var väl inte Stockholms stad själva, de hade väl någon som gick in och tittade. Aramboll. Ja, just det. Och det var lite punkter de kom fram till där som jag tyckte ändå var lite så här spännande. Bland annat överväg agila arbetssätt och genomför gedigna tester innan lansering. Och det är inte ens, det är liksom väldigt så här snällt formulerat att ni kanske skulle överväga och titta på det kanske lite. Så. Men det känns som ett granskning av ett sjukhus, och säger man så här, överväg att inte använda slägga vid hjärtoperation. Ja, precis. För jag vet inte, Tobias, när började, alltså agilt, vi har väl, det har väl predikats i, alltså, ja, var student känns det som, eller? Ja. Jag, som sagt, jag kommer nog i kontakt faktiskt med någon typ av agil utveckling eller evolutionär utveckling som det kanske hette då, någon gång typ 99 tror jag, vi hade faktiskt en gästföreläsning i det av Tom Gilb, någon sån här norsk processguru där som föreläsare, jag tror alla var nog med på den föreläsningen, tror jag. Men det har väl ganska raskt krypit på så här sedan början på 2000-talet och blivit hyfsat mainstream, känns det som. Och det jag då kanske tycker också är mest pinsamt är ju varför de som tar de här jobben, varför propsar inte de på att det ska vara agilt? Varför som bransch, varför accepterar man att man fortfarande kundsida vill göra ett vattenfall på något sätt? Jag skulle vara den cyniska delen av mig, tror att det handlar om pengar. Det är liksom, så länge som vi har den här att vi fakturerar per tid, och att när kunden inte har domänkunskaperna som krävs för att kunna liksom ifrågasätta vad den här tiden läggs på, så kommer vi fortsätta med såna här saker. Det är den cyniska delen av mig. Sen så tror jag det också är mycket av det att det sätts allt för junior, för de här stora leverantörerna, de har allt för mycket juniora utvecklare som inte har några seniora som leder dem i deras dagliga arbete. Hade de haft det, så hade ju inte det här inträffat. En seniorutvecklare skulle liksom, som är seriös, han skulle ju inte göra de här misstagen. Liksom. Han skulle inte låta det ske i sitt team. Jag tror att ja, det är flera saker där. Alltså jag skulle säga att det krävs inte ens cynism för det. Innan jag började på SCB där jag jobbar nu, så jobbade jag på ett företag som heter iTeam, där Christian är vd, det är han som startade plattformen appen. När jag började där 2013 så hade iTeam börjat jobba agilt sedan år tillbaka. De tillämpade Scrum, de jobbade med liksom sprintar och regelbundna releaser och sådär. När jag kom in där så var liksom min första kommentar till deras process var: ni jobbar inte alls agilt. Och vi kommer aldrig kunna jobba agilt om vi inte börjar i kontrakten. För kontrakten är där den agila resan börjar. Det tog ganska lång tid att stöpa om hur vi jobbade på iTeam för att få kontrakt som faktiskt var agila. Och det landade egentligen i ett möte när, alltså vi satt med en kund som ville bygga en grej som alla hade byggts förut. Det var en teknik som var typ oanvänd. Allting var väldigt osäkert. Och så frågade han så här, ja, men, hur mycket kommer det kosta? Och så svarade jag: jag har ingen aning, och om någon säger att de har en aning så ljuger de. Berätta hur mycket pengar du har. Ja, men vi har 300 000. Ja, men 300 000 kommer räcka för att göra någon form av demo. Om jag förstår det rätt så är det ni vill ha. Så här. Ja, okej. Okay. Nästa fråga då. Hur mycket av de här 300 000 vill du lägga på att utveckla demot, och hur mycket vill du lägga på administration av projektet? Alltså lite som möjligt på administrationen förstås. Bra. Då gör vi så här. Vi ser till att vi har fullständig transparens i kodningen. Ni kan se koden hela tiden. Vi har continuous deployment så att ni ser produkten löpande hela tiden. I slutet av månaden kommer du få en faktura där du bara står 300 spänn för staff. Så har vi noll administration. Och sen så ser vi till att vi har dagliga avstämningar så att vi pratar om vad vi gör och hur vi gör det. Och stöter vi på problem så träffas vi. Och, alltså, så, här. Så lägger vi all tid på utveckling. Du betalar för vår tid, det är 300 000 kronor, punkt. Och så bygger vi det bästa vi kan på den tiden. Är du med? Och sa han, ja. Det var första gången som jag jobbade med no estimates. Mm. Det var så här, nej, men varför sitta och gissa? Det går ändå inte att gissa. Har vi ett förtroende för andra? Ja. Har vi full transparens? Ja. Då kör vi. Härligt. Ja, men då går du jobba gilt. Jag vill kommentera en sak där också. Det är det här, no estimates är en jättebra princip. Och tittar man på hur Scrum har utvecklats från när det kom från början på 2000-talet andra gång,
Jag fick min skamutbildning av Henrik Kniberg i Göteborg 2005, tror jag. Och då lärde man sig, ja, du ska ha de här daily stand-ups, och du ska göra story points, vi ska spela poker med story points för att göra det, och varför ska man göra det, och så vidare. Och så idag så vet vi att det här med story points är inte speciellt effektivt oftast. Det kan vara ett verktyg ibland, men vanligtvis är det inget bra. Liksom. Så mycket av sanningarna som kom fram från Scrum i början har ju reviderats på vägen, och det är ju en del av hela Scrum också. Liksom. Så där är ju många företag, de inför en agil process med Scrum, Scrumboards, de installerar Jira för alla ska använda Jira. Och sen är de klara. Och det här är också grejen, liksom, att även om du har infört en agil process en gång, så är du inte färdig. För precis som den är liksom koden, den ska utvecklas, ska förändras. För människor kommer och går, och nya människor kommer till, och kraven sitter i människornas huvud, inte i din Jira-board. Mm. Så det är mycket sådana saker också, så att du kan inte, som juniorutvecklare kommer du säkerligen komma i kontakt med ett verktyg som heter Jira. Jag vet inte om ni har visat det för era studenter. Nej, det har vi faktiskt inte. Det har funnits vi har haft lite funderingar på om vi skulle. Vi har väl använt oss av GitLab så mycket som möjligt och deras inbyggda liksom, ja. Boards for issues och så. Och det har blivit sån, alltså Jira är bra om man använder det när det behövs, så att säga. Men nu här är det så att de flesta använder det för att de har blivit tillsagda att göra det. Mm. Och det här är typiskt som ett verktyg. Man får in ett verktyg för att lösa den få in en agil process. Det är där, och så blir det ändå inte agilt. Liksom. Det är också en typisk sak. Nej, men det är också så här, om man går till agila manifestet. För det är så här, Scrum, ja, det är liksom en metodik. Det är en metodik som har liksom, utvecklats tillsammans med den agila resan. Men metodiken är liksom inte agil i sig. Så här, agila manifestet, det första punkten, det är liksom individuals and interactions over processes and tools. Och det tror jag att man måste förstå där. Det är vad som är fokus och vad som är så här, emergenta egenskaper. Jag pratade ju förut om hur vi jobbar med öppna skolplattformen. Så här, vi gör så här och så här och så här. Det är en process. Men det är inte en process som vi började inte med processen. Utan vi började med att som individer interagera med varandra. Med ett gemensamt mål för att skapa värde. Och då kommer det ur det en process. Det betyder inte att processer är dåliga. Det betyder att processer är något som måste utvecklas ur fokusen. Samma sak med tools. Verktyg är inte dåliga, men att fokusera på verktyg är dåligt. Verktyg är något som jag brukar alltid förespråka att man ska börja med att ha för lite verktyg så att man känner var det gör ont någonstans, och så skaffar man ett verktyg för att lösa det. Så här, ja, men vi jobbar på samma saker hela tiden, vi råkar liksom springa på varann. Oj, hur kan vi lösa det? Ja, men vi tar Trello. Ja, okej. Okay. Så lägger vi upp sakerna i Trello. Och sen så kommer man till vissa lägen där man inte ska lösa det med verktyg. Och där min kritik mot Jira är att så här, Jira är ett bra verktyg, men styrkan i det är också dess svaghet. Det blir som partnern till en alkoholist som går och plockar undan flaskorna och enablar ett fortsatt missbruk. Jira är så kompetent så att den enablar ett missbruk av komplexitet. I många fall så förespråkar jag att man så här, ditchar Jira, tar något enklare, och så fort Trello inte pallar med, då måste ni ändra på hur ni driver projektet. Mm. Ja. Också i de här punkterna från utredningen, sträva efter en kultur präglad av öppenhet. Öppenhet är ju just den här biten som kanske har fått mig, jag jobbade mycket med inbyggda system och sådär innan jag började, och nätverk och så innan jag började liksom intressera mig för webben, och det jag kanske har fastnat för och också försökt liksom predika inom utbildning, det är ju just den här öppenheten, och det är ju det som är så härligt med webben, att vi bygger på öppna standarder, vem som helst kan bidra vad som helst ifrån, ingen kan komma och säga nej, du får inte eller sådär. Det här projektet sätter väl lite fokuset på just öppenheten, för det känns som det finns lite missförstånd här, alltså mellan parter och sådär, vad som är, det är ganska svårt kanske att gå in på alla detaljer vad det gäller personuppgifter och så vidare, men till syvende och sist så finns det ju ett API här,
får man utveckla mot vilka API:er som helst, eller har liksom utvecklare ansvar att säga att vissa API:er rör vi inte? Hur är er syn på det, hela den här biten? Vi kan skippa den juridiska biten. Så här. Vi har ju varit rätt tydliga med vår uppfattning om att det finns inga juridiska problem, men det är ju någonting som kommer att genomlysas nu. Mm. Men om vi tittar på hur det borde vara, så skulle jag säga så att för det första, om ett API är exponerat mot internet, så måste man betrakta det som öppet, åtminstone ur säkerhetssynpunkt. Ett API måste vara säkert i sig. Samma sak gäller för en liksom traditionell webbplats. Det måste vara säker i sig. Man får inte förlita sig på att folk inte vet hur man ska attackera den. Det ska vara security by obscurity. För det är inte säkerhet. Det är, alltså jag är dålig hacker själv, men jag känner folk som kan det där. Och herregud vad de pwnar system liksom på nolltid. Det finns verktyg för att göra hur snabbt som helst. Vår lilla granskning är ingenting mot vad de skulle kunna göra med skolplattformen om de gav sig fan på det. Så att det måste vara säkert. Men sen tror jag att det finns en annan del av det här också. Och det är den grej som jag har tagit med från min mamma satt i socialnämndens arbetsutskott i Lerum där jag växte upp. Och de jobbade med bland annat utskänkningstillstånd för restauranger. Hon var så frustrerad på hur socialnämnden arbetade med det där. För att de var extremt liksom skeptiska till att ge ut utskänkningstillstånd till restauranger. Och så var de också extremt skeptiska till att dra tillbaka dem om man misskötte sig. Och hon försökte hela tiden predika att man ska göra helt tvärtom. Det ska vara superlätt att få ett utskänkningstillstånd och superlätt att bli av med det. Bli av med det kan vi förstå varför. Det är så här, ja, därför att om du missköter ska du inte ha utskänkningstillstånd. Men varför ska det vara superlätt då? Jo, därför att styrkan i straffet att bli av med utskänkningstillstånd är liksom proportionell mot hur många andra som har det. Och jag skulle säga att samma sätt om du tittar på den praktiska säkerheten av ett API, så är det bättre att säga att detta är reglerna för att få en API-nyckel. Och det ska vara lätt att uppfylla de reglerna. Och det ska vara lätt att få rejält med spö om du bryter mot dem. Mm. Därför att styrkan i straffet att bli av med API-nyckeln är proportionell mot hur många andra som har den. Mm. Vi är de enda som har byggt en alternativ väg in i Stockholms skolplattform. Det innebär att trots att vi har hållit på i månader och ta oss runt deras obstruerande, nej inte månader, veckor. Ja. Men ändå, under tiden har appen inte funkat. Vi har ändå kvar våra användare. För att vi är den enda appen som funkar. Om det hade funnits 10 appar och vi blev av med våra API-nyckel för att vi misskötte oss, då hade vi blivit av med våra kunder dag ett. Mm. Så säkerheten är faktiskt också beroende av öppenheten. Precis, för här finns det då, alltså man skulle kunna tänka sig risken att nu är det i och för sig klientkod, så även om ni inte hade open sourcat det här så är det klientkod och då kan man granska koden. Men om det hade varit en serverapplikation istället som proxyar den här datan via API, då vet vi inte vad som händer. All data som går igenom skulle teoretiskt sett kunna tankas av då, och det är väl också därför som ni var inne på att ni har valt öppen källkod. Nu har ni ju inte någon serverdel heller väl, som jag förstår, utan det är bara en klientkomponent då. Ska vi, jag vet inte Erik, är det dags? Ska vi börja kika lite då på själva liksom, hur det här är byggt egentligen? Det jag tänkte visa, jag ska börja med att dela min skärm här. Ska vi se här, och då får vi se. Så där. Ni ser min sida här nu. Jajamän. Ja, det här är ju Stockholms stads startsida, start.stockholm. Och näst sökt i skolplattformen här, så vi ska gå in på den. Jag ska direkt säga så här, jag har inga barn i alla fall, jag har inga barn. Och, så jag kommer inte visa sina barn här. Det är därför jag demar detta, så inte Johan behöver visa sina. Men det jag ska visa nu är hur det ser ut när man loggar in. Jag ska visa en gång utan att jag öppnar Developer Console. Så man går till skolplattformen. Man klickar på skolplattformen i grundskolan här då. Och jag säger att jag är vårdnadshavare. Identifiering sker då främst med BankID. Så jag står BankID på min telefon här. Så jag säger mobilt BankID här. Och så säger jag QR-kod. Och så skannar jag av den.
Ni märker hur så här hyperparanoida vi är hela tiden. Så här, vi vill inte visa några av våra barns uppgifter. Nej, Erik väljer QR-kod så att han inte visar sitt personnummer. Sant. Det är en viktig del av sättet vi jobbar. Mm. Precis. Och det gör det lättare här, för mig också, så jag slipper sitta och maska massa saker här sen efter inspelningen. Så tackar jag för det. Och då kommer jag hit, och nu är det ju den intressanta upplevelsen här är ju då Daily Barns. Ja. if children length equals zero. Ja, precis. Så det här är alltså kvaliteten som den har out of the box. Liksom. Att man skulle kunna tycka att de hade kunnat haft en checka. Liksom. Vi hittar inga barn som du är vårdnadshavare till. Men det här, om jag ska raljera lite då, så det här är då startsidan vi ser, va? Och jag tyckte jag såg någon listning här då på antal miljoner som var då budgeterat på, bara för att få någon uppfattning, så står det startsida elever, pedagoger, det är där du är, 7,8 miljoner. Ja. Vad jag ska göra nu? Nu ska jag ladda om den här sidan så vi ska se vad det är för nätverksanrop den här gör. Jag skippar hur vi har tagit hand om BankID-inloggningen. Ni är välkomna att gå och titta i källkoden som jag ska visa upp sen hur det fungerar. Men jag tänkte, det som är intressant är hur har vi tagit reda på hur API fungerar? Och har man Chrome och trycker F12 så får man upp Developer Console. Ser ut så här. Där finns den eminenta Network-tabben. Och den spelar nu ska man spela in anropen som den här sidan gör. Så det enda jag gör egentligen är att ladda om den här sidan. Sådär. Och så där är den klar. Och då ser vi här, det här är listan då med alla anropen som görs. Så hem, alltså det motsvaras toppen på den här URL:en. Där kan man titta här vad det är för anrop, vilken URL det är. Vi fick ett 200 okej. Och så lite cookies och grejer som sätts. Preview på det hela, och det här är lite intressant. Så här ser alltså sidan ut om man inte laddar någonting annat, om man bara laddar den HTML:en. Mm. Det ser lite placeholders här. Ja, just det, så den har templates som den exakt trycka in där sen då. Och det rena responset ser man här, där ser man HTML-koden hur den ser ut. Och då finns det till exempel, här finns det då en request verification token inlagd här som ett inputfält, hårdkodat här inuti. Den är intressant. Men vi ska titta vidare här, så jag ska försöka. Är det där någon form av CSRF, CSRF-token? Eller? Ja, det var en av dem. Aha, okej. Okay. Mm. Jag ska se. Så, men man kan titta vidare här. Här får vi stylesheet som hämtas, för det ligger länkat där och andra stylesheet. Och de använder jQuery. Jag vet inte om ni har lärt ut jQuery. Nej, jag har faktiskt undvikit det även under hypen där. Så att nu är jag ganska glad att vi har kört det. jQuery är... Ja, ni ser här copyright-grejen från 2005 är den första. Så att, ja. Det är lite gammalt det här ramverket. Sen använder de Angular. Det var jättebra. Exakt. Nu ska man inte använda det längre. Nej, exakt. Och det är ju allt det här med CSS-selektorer och sådär som man använde det till en gång i tiden. Och asynkrona anrop också var det ju extremt populärt för. Men det har vi ju i standarden exakt. Nu. Så. Ja, men, så här, vi lär oss super snabbt. Vi använder liksom inte åderlåtning i sjukvården längre. Vi använder inte jQuery-programmering längre. Ja, precis. Och samma sak här då, det andra ramverket. Så de har kombinerat alltså användningen av jQuery med kombinering av Angular. Och i Angular-versionen här, så om ni kollar upp när den här versionen släpptes, så kommer ni bli lite överraskade. Angular var också ett bra ramverk en gång i tiden. Ja, inte lika mycket. De ligger kvar på beta. Mm-hmm. Ja, till och med det. För det var väl ganska många år sedan det var stora diskussioner om att gå över till version 2, va? Var inte det ens? Det var ju mycket... Ja, det finns ju vissa issues med de här säkerhetsgrejer och sådana saker. Sen så är det en URL här som start som anropas som innehåller lite JavaScript. Och här så görs lite saker. Get user data görs ett anrop här. Mm. Den här. Och den här hämtar alltså ut information om mig som inloggad användare. Och det här är ett asynkront anrop, så det här är ett av dem. Man kan se det här som, jag visste att ni lär ut promises i JavaScript. Så det och async await, precis. Async await och promises. Mm. Det här är vad vi använde, det här är alltså Angular-anropet som vi använde innan vi hade promises. Så innan promises-spesen var satt. En klassiska callback-patternet för att göra det. Så det där är ett extremt gammalt sätt att lösa det där på. Man kan fortsätta kolla igenom de här sakerna här. Det som är intressant är att ni kan alla logga in och få se samma sak som jag gör, för ni har inte heller barn i Stockholm. Så att säga. Så att det, men vi tar den här get user data och då får ni se den här och då laddas den JSON som är för mig där. Det var ändå JSON, det var inte XML, det var ju ändå.
lite modernt. Mm. Man får vara glad för de små grejerna. Mm. Och sen längre ner här, längst ner så har vi då Get Children som anropas. Och då får man tillbaka en annan JSON här. Och till början får man veta på om det här var success. Och man får veta på att error är null. Och så att data är tomt. Jag har ju inga barn. Så det här är svaret. Det här är alltså API-anropet för att hämta ut alla mina barn ur Stockholms skolplattform. Mm. Visst är det en options det första Get Children? Och sen så är det resultat, en get på andra, va? Precis, vi ska säga så här. Jag tänkte att jag skulle komma till den här. Det är ju hur webbläsare fungerar. Det är faktiskt så att den gör två anrop. Ja, oh, just det. Och det är därför det är fyra. För de har, en liten bugg. Så de gör dubbla anropen på många av de här API-anropen. Och det här, så sättet vi har gjort för att ta reda på det här. Ja, men det är den här. Get children-anropet. Jag skulle kunna högerklicka på den och så kan jag göra copy. Och så kan jag copy as curl. Den här. Varet. Och om jag nu skulle ta och klistra in det här i en konsol eller en terminal. Se om jag kan få upp storleken lite grann. Så kan jag liksom få ett sånt där curl-anrop som ser ut på det där viset. Och då kan jag liksom se mer detalj. Vad är det för headers, sets och så alltihop. Och ni ser, här har vi en API-nyckel. Där. Undrar var den API-nyckeln finns någonstans. Kan det vara så att den sätts i det här startskriptet som du hittar här? Tror det var där vi hade den. Eller var den i... nu ska vi komma ihåg. Skulle jag kollat upp det här till där? Main.js kanske? Eller... Navigation. Kommer du ihåg vilket skript den satt i, Johan? Nej, inte just den där. Man på här jag ser. Det var CD... Nej. Ja, men det var Main.js. Hem och CDN. Det, kan jag säga. Som vi hade. Det är en API-nyckel som då är, ja, är generell för alla inloggningar. Ja, precis. Exakt. API-nyckel ska ju vara... Här har vi den, ja. Just det. API-nyckel ska ju vara specifik per applikation. Mm. Så att det ska vara liksom en nyckel för stadens webb och så är det en nyckel för deras app och så är det en nyckel för vår app. Mm. Och då var det jag pratade om förut. Det är det som är så att säga utskänkningstillståndet. Mm. Om vi skriver på ett avtal om hur vi måste bete oss. Vi får en API-nyckel. Om vi missköter oss så drar de tillbaka den API-nyckeln. Och eftersom det finns fem andra som har API-nycklar så kommer folk direkt sluta vara våra kunder och gå till dem istället. Det är tanken om säkerheten. Och vi behöver ju skicka med den här API-nyckeln när vi gör de här anropen. Och det enda vi vet då att vad vi ser här i Navigation Controller-skriptet. Där står den nyckeln här i. Så det enda vi behöver göra är att hämta samma skript. Så om jag skulle ta den här URL:en. Tycker den API-nyckeln ser lite skum ut rent. Jag bara funderar om det var Base64-enkodat någonting. Ja, det är nog Base64-enkodat eller någonting. Det är nog precis det den är. Men jag kopierar URL:en till den. Och så öppnar jag en incognito-tab så jag inte är inloggad längre. Jag tar bort alla all parametrar där. Den ligger oskyddad. Just det. Där har jag också i XSRF token 11. Yes. Så här har vi källkoden till den här navigation controller. Och så API-nyckeln var ett sätt de gjorde för att liksom försöka låsa ner det hela. Men som sagt, vi hämtar i samma skript om de gör, plockar ut API-nyckeln och så gör vi den i alla anropen. Men sen så hade de något som heter XSRF token. Mm. Jag tänker att du kan ju gå in mer på detaljer. Vi har pratat om CSRF-attacker och de har faktiskt fått dels implementera med ett CSRF token i formulär och även via CSP:n sätta, eller nu sätts ju det per default till LAX på precis. Ja, just det. Så det görs då per request-session. Ja, givetvis som skulle den vara unik för varje request. Tack, det var intressant att du nämnde det. Så vad vi tänkte då först var att ja, men det är väl den här nyckeln som sitter i själva där, alltså första HTML-sidan som är request verification token. Det är väl den där nyckeln vi ska använda. Och det var det i början. Så vad vi gjorde då att vi laddade den här HTML-sidan och som en vanlig sån här document.query element eller query selector och så hämtar vi ut det där elementet och plockar ut värdet för just den. Liksom. Så precis samma sak som deras skript gör. Mm. Hämtade vi ut den här och så la vi till den på alla header-anropen. Mm. Och så upptäckte vi att det slutade fungera. Så vad de hade gjort då istället var att de hade bytt ut den och lagt in den i det här skriptet istället.
Och i början så hette den då X-XRF-token. Bara X-XRF-token. Det var headervärdet. Och så hade vi den här. Så vi la in ett skript där vi läste ut den här. Och plockade ut den med ett reguljärt uttryck. Och så använde vi den i våra skript istället. Och den är alltså hårdkodad. Det där är inte en per precision. Det där är samma för alla. Det vill säga att det är inte en... Det är ingen C-Surf-token. För det, den hjälper ju liksom inte mot det. Nope. Det är bara en extra API-nyckel egentligen. Exakt. Så vi var lite som liksom, varför slutar det fungera då? Så tittar vi på andra och säger, men ja, först så hette den då XXRF-token-2 eller något sånt där. Ingenting till 2. Ja, från ingenting till 2. Och sen, men så det är den här, alltså nyckeln för själva den här alltså, keyn i mappen här som sätts på header-fältet. Det var den de började justera. De ändrade nyckeln också. Så, men den hade vi ett reglerat uttryck att plocka ut. Men så ändrade de här lite grann. Så i början så uppdaterade vi appen med det nya värdet för den här header-fältet. Men till slut så insåg vi liksom att alltså, det funkar ju liksom inte. Så det vi gjorde var att vi helt sonika, vi skapade en config-fil som vi la vårt GitHub-repo. Där vi har liksom den här, vad är det aktuella värdet för den här nyckeln just nu. Liksom. Så slipper vi hålla på liksom skicka ut en uppdatering på App Store och Play Store hela tiden. Då frågick vi lite grann den här hårda principen vi hade att det bara var klienta, men det är som sagt, det är öppen källkod, det är bara en config-fil som laddas ner, så vi kände att men det här var kompromissbart för att hantera det. Vi gick igenom anropet också så att vi kunde säkerställa att vi inte får med några headers eller cookies eller någon annan form av identifierande information i anropet. Ja, precis. Men det måste ju också betyda när de uppdaterar den där, då måste ju alla inloggade klienter de måste ju helt enkelt logga in igen. Nej, det behöver de inte, för det är bara... Nej, inloggningen ger det bara inloggningen. En kaka. Ja, det är sant. Precis, så det sätts en session cookie som är autentiserad. Den byggs ju upp med alla de här anropen du gör. Det är mycket mer här hur det fungerar. Till exempel det här anropet till Get Children. Om man tittar på deras headers som kommer i request headers här, så har du först API-nyckeln. Och sen så har vi en off-header här. Och det här är också någonting nytt för oss. Det var lite grann här. Den här nyckeln här har de då hämtat från ett anrop till vad heter create item. Som ger oss en token här. Som skulle sättas i off-headern. Och det här create item, den kunde vi anropa först efter att vi anropat det som heter off. som ger oss, först anropar man en sida som heter, en URL som heter off. Man får en token där. Så anropar man till create item. Där man skickar postar där man den till create item. Och så får man en ny nyckel och den nyckeln skulle man stoppa in i anropet till create children, till get children. Men det är, så vitt jag vet så är det bara anropet till get children som har det här skyddet. Så liksom de resten av sakerna tror jag fortfarande är liksom helt oskyddade. Eller skyddade på samma sätt som förut. Som förut, ja precis. Så de var skyddade som tidigare. Så det var bara den här obstrueringen som Stockholms stad har sysslat med har bara hjälpt liksom, hämta ut listan på mina barn som jag är vårdnadshavare för. Och kom ihåg nu att i början så sa jag det att serverna har varit så överbelastade så att ibland så frågar en servern om det är okej att ens prata med den för att det kanske inte orkar med. Nu har alltså inloggning, från att logga in till att hämta barn har alltså gått från 2 anrop till 3 anrop för inloggning och 5 anrop för att hämta barnen. Plus att de kör sina anrop dubbelt. Ja, och prestanda i all ära, men generellt sett vad vi trycker väldigt, väldigt hårt på det är att hitta inte på dina egna autentiseringssystem för du kommer bara gå på en mina. Och jag tänker i förlängningen att underhålla den här koden och inte bygga in nya säkerhetsproblem kommer ju att vara ett jättejobb. Alltså jag tänker att man förstör för sig själv. Ja, det finns några saker som jag alltid talar om för liksom, nya utvecklare när de kommer in i projekt. Och de kommer, det är några saker man inte ska göra eller man ska undvika i största mån. Du ska inte lagra lösenord. Du ska inte skriva krypteringsgrejer och du ska inte försöka hitta på ditt eget autentiseringssätt liksom, eller inloggning eller såna saker. Alltid, håll dig borta från de sakerna. Om du vill syssla med det så kan du liksom bli expert inom det området och ta jobb på några av de här projekten eller företag som sysslar med just de här sakerna. Engagera dig i OpenSSL och så vidare om du tycker kryptering är kul. Jättehäftigt. Vi behöver mer folk som kan sånt också. Men som vanlig utvecklare som bygger tjänster, webbplatser, appar och så vidare. Gå inte i närheten av att hålla på att bygga sådana saker själv. Det är så lätt att det blir fel. Ja.
Ja, ska vi titta på koden hur den ser ut lite grann? Jag kan prata lite grann om den bara. Så all kod finns på GitHub. github.com/callplattformen. Det finns en liten historia bakom den också. Det var att vi döpte Facebookgruppen till skolplattformen med dollartecken framför, och sen så kan man inte ha dollartecken i namnet. Och sen så därför. Men vi tycker den var ganska kul ändå, så vi fortsätter med den. Men det här är där vi har alltihopa, och de repositories vi har pinnade här högst uppe först, alltså skolplattformen, embedded API och API hooks, det är liksom de som rör den här appen. Sen vi kom igång med det här, så vi börjat med lite andra saker också, men vi kan lämna det där här tills vidare. Men skolplattformen är dels appen som skriver i React Native, och så är det webbplatsen, alltså den här skolplattformen.org, den här. Är man intresserad av vår historia, så har vi allting som hittas under aktuellt där. Så här kan man se liksom kronologisk ordning om allting som har inträffat. Men det intressanta här idag, så skolplattformen, och så hittar man under packages, app, så hittar vi en React Native app. Och den är ganska enkelt byggd. Vi bygger den på designkomponenter, Eva Design tror jag heter. Det är ett sånt designerverk som finns för React Native, jättebra. Det är ganska lätt att eller följa så här, UI-kitten heter React Native Game. Eva Design är det som driver UI-kitten, och UI Design är ett generellt designerverk för alla typer av webb. Och det här är ju en React Native-app som sagt, men kan man React så är det extremt enkelt att komma igång med detta. Det är några saker du kommer behöva ta till dig, men tittar man i den här packages JSON så kommer ni känna igen er i mångt och mycket om hur det fungerar. Och då, det är ett av de sakerna som vi har här då, som dependencies, alltså som beroende på, är ju de två andra grejerna, det här. API-hooks och embedded API. Jag ska hoppa över API-hooks här, det kan ni gå och titta på själva sen. Men vi går in och tittar på embedded API, som är liksom det som är intressant då. Och här har vi då till exempel config.json med den JSON-konfigurationen som gäller för vad headern heter just nu. Anropet, vi behöver inte gå in och kolla på den. Och det beror på att embedded API ansvarar alltså för all kommunikation med servern. Mm. Appen använder bara det och räknar med att det funkar. Ja, okay. Så att det är som ett servicelager på klienten. Precis. Då, för det här ligger ju inte som ett API på backenden. Nej, det här är alltså ett bibliotek vi använder för att kunna utveckla den delen i fred. Och tanken där var ju liksom att säga att vi skulle koppla på en annan skolsystem. Då kan vi ju göra det istället, och sen så har vi den här API-hooks emellan som syr ihop det, och så väljer vi bara vilken backend-anrop vi vill kunna stoppa in. Så vi skulle kunna ersätta Stockholms stads system mot någonting annat. Just det. Och påpeka en sak här också. Det här var alltså någonting som vi så att säga landade i över tid. Så här, återigen det här med så här, vilken ordning man gör saker. Det här är en liksom emergent property av hur vi har byggt det. Det var inte så att vi började med att planera upp vilka moduler vi skulle ha, utan det där har hela tiden utvecklats organiskt längs vägen, och så har vi landat i det här. Och det är därför vi vet att det är en väldigt, väldigt bra lösning för oss, därför att det var där vi landade. Det var inte något vi arkitektade från början. Precis. Och skönt att bara behöva underhålla det här när det förändrar sig på servern, såklart, att slippa vara inne i klienten, eller ja. Gränssnittet för mycket. Och den API.ts, alltså den är skriven i TypeScript, den här delen. Och det här är egentligen det som innehåller då integrationen mot Stockholms stads API. Och här har vi, här kan ni följa liksom, dels kan ni se här att vi har varit 6 stycken som har gjort contribution bara till den här filen. Liksom. Så vi är ett gäng utvecklare som har byggt saker här redan. Och där hittar vi då... Jag tänkte det här API, blir det typ en 1-1-mappning mot Stockholms stads API, eller har ni valt att göra ett helt eget annorlunda API för att ni känner att med andra endpoints än vad... Nej, vi använder ju samma endpoint som Stockholms stad, men vi använder dem säkerligen lite annorlunda. Vi har ju inte gått igenom i detalj varenda jQuery och AngularScript som de har, utan vi har ju liksom försökt lösa ett problem i taget. Så, nu ska vi visa upp nyhetsbrev, men vi gräver vi ner oss i den detaljen hur det funkar. Men det man kan säga här också är så här, det som inte riktigt är ett, det är att det vi exponerar som publika metoder är ju sånt som liksom makes sense. Så att om du skriver upp så att login ligger över på skärmen, så kan man följa den, vad som händer där. Så, jag ser här, hur har vi där har vi den login. Så det första som händer
det är liksom att så här, men vi hämtar en ticket för att kunna initiera ett bank-ID-anrop. Sen så kommer den ligga och så den gör det där och sen så kommer det till status.on OK där. Där ligger den helt enkelt och kollar den här bank-ID-sessionen så här. När bank-ID säger att nu är det OK, då börjar den köra. Hämta sessionskaka, hämta XSRF-token, hämta API-nyckel, bla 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 bla. Och sen när den är klar med allt det, då säger den, nu är jag inloggad, nu är det klart. Så att på det sättet så rappar vi ju det här. Så att när man anropar den, då säger man bara logga in och sen så är det klart. Yes. Så det är bara, vi hela tiden rappar komplexitet. Och så här, hur gör vi det här då till exempel, det här XSRF-token? Så, ni kommer ihåg, jag visade först att först låg den inne i HTML-en. Och då gör vi helt enkelt det här anropet. Så här, hämta ut den nyckeln här. Så har vi den som vi satte först. Sen har vi det här det andra skriptet. Så vi hämtar det ut här. Och så hämtar vi ett source-attribut för den. Och hittar och gör anropet där och så vidare. Så det är så här vi gör för att plocka ut de här sakerna. Liksom, som vi behöver för att kunna sätta in där inne. Observera att den sätter fortfarande en vanlig XSRF-token i headern. Utöver den här som de hade bytt namn på. Så det kommer flera stycken i anropen. Ja, det här är ganska standard TypeScript, JavaScript, React-kod så att säga. Alltså, det är ingenting märkvärdigt det här. Alla, har man börjat läsa det här så är det väldigt lätt att sätta sig in i det. Vilket vi också sett, för att vi har fått många som har gjort egna pull requests och egna contributions till vårt projekt. Ja, det var egentligen så mycket jag skulle visa. Jag kan visa appen också kanske. Jag skulle visa en sak till i koden bara. Ja. Just på embedded. Om du går ut till roten på embedded API och så går du in i .github. Du ska ut ett steg till. Du är i lib nu. Ja, just det. GitHub workflows. Där ja, precis. Och just det, ja, det här är jättebra. Så går in på test.yml först. Så är alltså så här att varje gång det den här säger att vi använder då GitHubs inbyggda funktioner. Så att det den säger att on pull request branches main. När du skapar en pull request för main så ska följande saker hända. Den kommer att checka ut koden. Den kommer att använda en viss node-version. Bla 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 bla, och sen så längst ner så kommer de här run, och då säger den så här: okej, okay, installera alla dependencies, kör en audit så att det inte finns några säkerhetsluckor i någon av paketen som används, kör en lint så att all kod följer kodstilen, kör test. När den här har gått igenom så går det att godkänna en pull request. Så då går vi in i den andra filen där som heter release. Det den gör då, då säger den så här, när du gör den här mergen in i main så ska vi köra release-skripten, den checkar ut koden och sen så installerar den dependencies. Den kör en audit igen och det är bara för att det kan ta tid emellan här. Koden kommer inte att ändras men dependencies kan ändras. Sen bygger den koden och sen så gör den en NPX semantic release. Det innebär är att den kommer att analysera alla våra commit-meddelanden. De följer ett specifikt format som kallas för semantic commits. Det gör att den kan lista ut om det här är en patch, en minor eller en major. Sen så gör den versioneringen, mergar in det i main och sen så publicerar den det till NPM. Så just allt där är fullt helt automatiserat. Yes. Yes. Och det är jättekul att här känner nog studenterna igen sig. Vi kör med ett merge request workflow när de lämnar in uppgifter och sen så gör vi en code review. Och då känner ni igen det här att våra tester har gått och vi kollar deadline och lite sådana där saker. Och faktiskt i den här kursen är det ju på gång nu då för er som vill ha gå upp på VG-nivå på de här projekten, då har vi faktiskt ett krav på att man ska ha en pipeline också. Och då är det ju just för GitHub workflow är väl samma sak, misstänker jag då, som pipelines i eller ett CI-flöde i GitLab. Ja, men jag kan säga väldigt mycket så. Det var nämligen GitLab som var först.
Ja, precis. För vi använde GitHub för innan vi körde en egen hostad GitLab. Och då jag minns inte att jag känner igen GitHub Workflow nämligen. Nej, de har i princip kopierat den rakt av. Den är svinbra. Ja. Ja, det såg så likt ut. Och jag skulle säga så här till alla studenter. Det handlar inte bara om VG, det handlar också om egen sanity. Gör en vana av att alltid sätta upp de här flödena, för ingen vill hålla på med det här tramset manuellt. Det var Agent Smith sa det i Matrix, never send a human to do a machine's job. Precis. Och jag vill också trycka på den, just det här med ådrift, superviktigt för att dina dependencies kan innehålla brister. Men linting är för att se till att din kod är läsbar. Ni som lärare vet säkert om det här, ni har fått in kod från studenter och den ser liksom den ut som hej, kom och hjälp mig. Inte för att själva lösningen är dålig, men för att saker som indentering och var de saker ligger och är helt huller om buller, så det är bara svårt att läsa och göra det. Och det kan innehålla liksom triviala fel, men det är sånt som linting är till för. Och har man inte linting på plats från dag ett, så gör man sig själv en jättestor otjänst. Det är superviktigt att ha med dig i sitt projekt från början. Och check your ego at the door. Därför det här är, jag har väldigt starka åsikter om hur kod ska se ut. Om jag hamnar i ett projekt där inte mina åsikter har slagit igenom i lintingen, då håller jag käften och så tuggar jag i med det. För linting handlar om att man ska förstå varandra i projektet. Mina åsikter, de kan vara, jag kan ha jättebra argument när vi sätter upp reglerna. När reglerna väl är satta, då är det bara sätter ner i båten. Lyssna, jag behöver inte säga det själv. Vi kör med lintning från dag ett faktiskt. Då har vi de här diskussionerna kring semikolon eller inte och två tabbar versus, eller ett indentering och så vidare. Kör två tabbar och får trolla. Ja, och vi kör två. Två mellanslag. Två tabbar hade gjort cool. Ja, det är det. Men indentering är två. Två tecken. Nej, men absolut. Bra, och jag håller med. Det är bara att tugga i sig. Och som vi säger, och i det här projektet har vi ju varit, alltså, nu jobbar ni själva. Ni ska följa en kodstandard, men ni får följa exakt vilken kodstandard ni vill. Det väljer ni själva. Absolut. Det sista jag tänkte visa upp bara är själva appen. För vad vi har gjort också i appen, och det är ju så att eftersom jag inte har barn i Stockholms stad, så har det ju varit lite svårt för mig att bygga saker i den här. Och Christian då tog sig tid att liksom hämta ut data från alla de här endpointsen, städa upp den från personlig information, och så har vi då en fake-användare. Så att, och det är också, det finns en annan anledning till att vi har det också, det är att när man skickar upp en app på Play Store och App Store, så vill de kunna göra granskning av appen, då vill de kunna logga in med ett testkonto och kunna se hur det ser ut. Men ingen av deras reviewers är ju, sitter kanske i Stockholm och har barn i Stockholms stad, så det kan ju bli lite svårt. Utan då har vi en fake-användare som skriver man bara. Du kan välja den också i dropdownen numera. Ja, just det kan man ju. Ja. Ja, nu gör jag så. Men då ligger den fake-användaren helt på klientkoden, eller? Exakt. Ja. Så det är bara inbäddad fake-data som ligger med för att, dels för att andra ska kunna testa den och se hur det ser ut. Det fanns men det är liksom konstant där, till och med tyckte jag såg surfare förbi i källan. Ja. Ja, precis. Vi har en check i inloggningen och då returnerar vi bara att nu är du fejkad inloggad. Mm. Så gör man öppna den här bank-iden och sen så ser vi har en liten issue med promises här i React, men den syns inte här. Men så får du upp två stycken. Har den här, vi kan gå in på en av dem och se hur det ser ut. Och vi ser nyheter, vi ser aviseringar. Det här är alltså data som liknar det som Stockholms stad har. Vi har en kalender och vi har en matsedel också som var efterfrågad. Jag kan tipsa om att klicka på nyheten också. De är jättefina. Ja, precis. Vi klickar på de nyheterna här. Då får du upp den. Jag tror det, om man klickar på aviseringar, det är de som kommer till webbsidorna, va? Ja, just det. Så här, då öppnas en webview till den sajten. Så. man kan backa tillbaka så här. Vi har en anmäld frånvaro. Nu kör jag på simulatorn, så nu kommer inte det fungera, för vad den gör är att den populerar ett sms som du kan skicka med för att anmäla frånvaro för det barn. Och sen har vi då här uppe lite inställningar som inte vi har liksom implementerat den, men vi har logga ut också och så kommer du tillbaka hit. Om det är så att du skulle, den här appen funkar ju då liksom på en iPad också, så att du inte har bank-ID där då, så kan man då välja här om man vill ha bank-ID på en annan enhet. Och här kan du välja att logga in direkt som testanvändare också. Så
Ja, det här ser ju helt självklart ut när man ser det så här. Nu ser vi inte, vi kan ju inte testa såklart den skarpa så som det ser ut idag då, för då behöver vi ju, ja, vi har ju sett i sig startsidan nu. Mm. Men det intressanta är, kan jag säga, det som händer när du blir fejkanvändare, det är att embedded API börjar returnera fejkinformation. Appen har ingen aning om att du är fejkanvändare. Appen ser, den anropar API som vanligt och får information som vanligt. Mm. Den enda punkten där vi har den kännedomen, det är här nere då, där vi, där vi skickar in det personnumret som användare. Så att det, jag tänker, det är spännande Tobias, vi har ju barn i Kalmar, har vi ingen sån här app samtidigt. Ja, lärarna delar ett Google-kalender med föräldrarna, skickar ut ett e-post en gång i veckan med händelser och man anmäler frånvaro via sms. Jag har inte riktigt känt behovet så. Visst är det så, och jag tycker att det kommer man in på det här med lite grann med low-code-tänkandet liksom, som egentligen jag tycker hör till hela det här att alla publika tjänster ska ha API-er. Men en sak som jag brukar säga är att det mest använda programmeringsspråket i världen över sedan länge är Excel. Och säger, men det är ju inte riktig programmering. Jo, det är visst riktig programmering liksom, för den revolutionerade sättet att kunna automatisera saker och ting. Och samma sak med det här att kunna då dela en kalender till alla barnens, till alla barnens föräldrar i en klass. Liksom, det är ju en helt fantastisk, liksom, och det löser den uppgiften på ett mycket bättre sätt än vad det, och billigare än vad det skulle kosta. Liksom. Ja, då är integrationerna klara med liksom, överallt, och det är bara att prenumerera och du kan trycka in det i vilket system du kan. Ja, så att... Nej, men även om du har liksom så här, om du jobbar helt analogt, så ställ dig frågan så här, vill du digitalisera den analoga processen för att du har en idé om hur du kan göra den bättre, eller vill du göra det för att du vill digitalisera? Mm. Om du gör för att du vill digitalisera, så alltså jag sa det om skolplattformen, så att det var bättre om de har lagt 900 miljoner på att bara kröka upp pengarna och så lagt 100 miljoner på att bygga något vettigt. Mm. För då har de i alla fall varit så bakis efter då, så att de inte hade liksom ork att förstöra saker. Och det är lite samma sak här, det är så här, ja, men bara sätt dig ner, lägg av, gör inget om du inte har en förbättringspotential. Jag tror att nästan allt kan göras bättre med digitala verktyg. Jag är väldigt, väldigt teknikpositivistisk på det sättet, men allt blir inte bättre för att du trycker in det i en pdf, det mesta blir sämre. Jag tror det är Troedsson som brukar säga, han brukar skilja på datorisering och digitalisering. Att det här du beskriver, det är en datorisering. Vi vill på något sätt göra det i datorn, men vi gör det på samma sätt som på papper. Men det är digitalisering vi vill åt i så fall, där vi faktiskt gör det bättre. Ja. Precis. Behåll papperna så länge tills du kommer på vad som kan vara bättre. Testa det. Hade du fel, vilket du kommer ha i väldigt många fall, ja, det kan du lägga ner, för du har inte lagt så mycket pengar och tid på det. Jag ska testa en dystopisk tanke på er här som har slagit mig här. Jag vet inte om ni känner till Cloudflare's Zero Trust Browsing. Det dök upp här i mitt flöde nu. Bara jag tror de precis har lanserat det. Mm. Har ni hört talas om det? Kort och gott så innebär det att företag är ju ganska rädda för anställda som sitter och surfar på vilka sidor som helst på sina interna nätverk med alla olika attacker, netslipstreaming och allt vad som har förekommit de sista tiden. Sådär. Så Cloudflare tagit fram en lösning, så i kort och gott kan man beskriva det som att du streamar webbsidor till din webbläsare istället. Alltså sidan renderas på servrar hos Cloudflare, och sen så skickas bara en bildstream ner till klienten och musklick och så vidare skickas bara som data upp till Cloudflare. Det betyder ju i det fallet, om Stockholms stad hade då verkligen vill stänga ut alla, så jag har försökt fundera hur gör man om man verkligen vill stänga ut någon från att använda sina API som man har exponerat på webben. Jag kan inte komma på något bra sätt att göra det på. Skriva film. Ja, precis. Och då är det ju egentligen det här som Cloudflare gör då, att man kan gömma allting i backenden och sen så bara streamar man gränssnittet. Riskerar vi att hamna där? Alltså, en sak när vi riskerar att hamna, pratar om riskerar att hamna där, så vill jag ju säga det. Du ställde en bra fråga där, kan man förhindra det hela? Nej, men du kan göra det svårare och svårare och svårare. Men det enda du gör då, det är ju att du sänker motiveringsnivån för någon som vill göra någonting bättre för sin egen skull eller för andras skull, som vi då. Säg att de hade bytt till helt serverrenderad ja, det hade ju varit en skolplattform. Ja, vi hade ju fortfarande kunnat scrapa HTML och kunna visa upp datan på det viset, men det var väldigt omständigt, så vi hade troligtvis dragit oss för att göra det.
Men det här kommer ju inte hindra någon som är ute efter att göra en riktad attack och hämta upp data och liksom hacka systemet. Liksom. De som har mer illvilliga ändamål. Liksom. De kommer ju inte bli hindrade av att bara bli svårare. Precis. Däremot gör man det svårare för sig själv, vilket gör att man kommer att bygga in ännu fler säkerhetshål, och genom att istället öppna upp och ha en struktur för det här, en process för det här, och tala om, precis som du var inne på med utskänkningstillstånden, så försvårar man istället då för att attackera också. Ja, men, och det här är ju någonting som man har gått igenom i industrin på väldigt många områden, liksom, där man har försökt att förhindra folk från att göra saker man inte vill, och kommer fram till att det enda man gör är att man hindrar folk som vill göra precis det man vill. Till exempel så här, försök att förhindra piratkopiering av spel eller filmer på ett sätt som bara gör det svårare för de som vill betala, för de som tankar från Pirate Bay kan göra det lika lätt i alla fall, till att liksom växla syn på det där och i princip säga att så här, ja, nej, men om vi gör det lätt att pröjsa för produkterna, då kommer folk att göra det. Och är det någon som inte betalar trots det, som verkligen lägger ner så där mycket tid och effort på att ta sig runt det systemet, så har man antagligen inga pengar i alla fall. Så att då är det ingenting vi förlorar. Mm. Och det är lite samma sak här. Det är så här, du kommer bara göra det mest svårt för dem som är legit, inte för dem som faktiskt vill göra en antagonistisk attack. Mm. Precis. Vad tror du om den här dystopiska tanken då? Kan det bli så att vi... Nej, jag tror inte alls det. Vi kommer snarare gå åt motsatta hållet. Alltså det är för att dels så växer utvecklaren som växer upp och de kommer ju också bli medborgare, och vissa av dem kommer bli politiker, och de har en helt annan syn på hur det här ska fungera, för att de har liksom varit med datorer, kan det här bättre. Det är ju, alltså, att vara utvecklare är ju en av de vanligaste yrkena. Jag tror det är vanligaste yrket i Stockholm idag. Mm. Närmast 20% liksom, som jobbar inom IT. Ja, men dessutom är det ju så att det finns redan ett PSI-direktiv som säger att man ska kunna ta sin information och använda den på andra ställen. Vi har en myndighet som heter DIGG som jobbar med de här frågorna, som förespråkar att man ska jobba med öppna API, öppna standarder, öppen källkod och i vissa fall öppen data. Det vi pratar om nu i skolplattformen, ska vi säga att allt är inte öppen data där. Mitt barns personuppgifter är inte öppen data. Allt annat i appen är däremot faktiskt offentliga handlingar, alltså veckobrev och de här länkarna och matsedlar och sånt där. Men så att allting inom offentlig sektor pekar på att man ska jobba med öppenhet. Så kvar blir då frågan så här, går vi mot den här dystopin bland företagen? Nej, eller snarare så här, vi går inte mot den dystopin på marknaden. Enskilda företag kan absolut gå åt det hållet, men eftersom de då kommer gå konkurs på grund av det, så är det inte ett problem. Nu är ju Cloudflare ganska stora och kommer säkert klara sig, men det finns många företag som har nischat in sig på just konstiga säkerhetslösningar som inte har något. Och det är inte bara konstiga säkerhetslösningar för konsumenterna, det finns fantastiskt mycket programvara och verktyg för utveckling som marknadsförs för att öka säkerheten i en kod också. Ni kommer springa på de här liksom, saker som code signing, saker som garanterar säkerhet i en kod. Det. Liksom, och det är så betaltjänster som man, när man tittar på vad de gör så... Va? Men det kommer alltid finnas kunder som köper in sig på sådana saker. Men den stora massan, liksom, momentum i hela branschen är åt mer öppenhet. En sak med Cloudflare-produkten där. Det finns faktiskt en användning för den som är ganska bra. Och det är, jag jobbar på bank nu. Banker är ju liksom de första digitala produkterna vi har. Och det gör ju också att banker har bland de äldsta systemen vi har. Och grejen var att säkerhetsmodellen förut var det som kallas för castle and moat. Alltså att du har brandväggen sitter runt alla dina känsliga resurser. Och för att kunna jobba med dem så sitter du innanför brandväggen. Det innebär att du är alltid ett hot. Det innebär att vi måste låsa ner din dator. För att om du begår ett misstag så kan du sänka hela infrastrukturen innanför vallgraven. Genom en produkt som Cloudflare så kan du göra så att du faktiskt kan börja surfa friare. Eftersom du inte kan skada någon. Det är inte en långsiktig lösning. Den långsiktiga lösningen på problemet, det är att man går till en så kallad zero trust-modell.
där du sitter alltid utanför vallgraven. Du har aldrig tillgång till tjänsterna, förutom specifika tjänster där du auktoriseras vid varje anrop. Och sen så har man liksom gatekeeping mot koden, precis som vi hade visat upp de här GitHub actions liksom. Koden vättas hela tiden och det kan inte komma in dålig kod, så att även om du är ett klantarsel och får virus på din dator så påverkar inte den interna infrastrukturen. Det är den långsiktiga, mycket säkra lösningen, och då kommer Cloudflare-produkten för det här inte behövas. Men just nu under en övergångsperiod så kan det faktiskt vara en lösning för specifikt den saken. Ja, och det är det den riktar sig till också, och i skolplattformens fall, det hade inte varit möjligt för att det skulle falla på tillgänglighetsbitar och ja, framförallt det då, till exempel. Hörde ni, det här har varit ett jättetrevligt samtal. Tackar så jättemycket för att ni tog er tid. Har ni något, kastar jag på er det här då, och ni har redan gett visdomar här till våra studenter, men under tiden här nu, de flesta här har ett eller två år kvar, lite beroende på. Vad ska de ta med sig under utbildningen, och hur ska de liksom, vad ska de ta med sig efter utbildningen? Har ni något liksom så här ni vill skicka med? Jag har två visdomsord som jag vill lämna med, som har varit otroligt viktiga för mig. Det ena är att man ska läsa en bloggpost av Scott Hanselman som heter You're Not Your Code. Om att just distansera jaget från det jag bygger. Därför att om du kan göra det, då kan du alltid ha en öppen dialog kring vad som kan förbättras. Och det finns alltid saker att förbättra. Stoppa aldrig in ditt ego i koden. Så läs den. Och det andra är en visdom som jag har liksom listat ut bara på de senaste åren. Och det är att det är aldrig för sent att ge upp. Och det kan låta lite så här dystopiskt, men faktum är att det är inte det. Och det här, ni kommer hamna i de här situationerna när man vet att det är kört. Man vet att det kommer gå åt helvete, men man vägrar släppa hoppet. Det man gör då, det är liksom, det är som att du sitter i en bil på väg till flygplatsen. Du vet att du kommer missa flyget, men likförbannat så kör du liksom i 180 km i timmen. Fullständigt livsfarligt för att försöka hinna dit. Om du ger upp, sakta ner farten, sväng av nästa avfart, ta en kaffe, fundera över dina options, så kan du komma fram till att du kanske kan boka om din resa, du kanske kan avboka din resa och ta den ett annat datum, ni kanske kan ta ett videomöte istället, det kanske inte var den här resan du skulle ta. Alla de här möjligheterna finns hela tiden, men du är blind för dem så länge du inte ger upp. Så att det, kom ihåg att det kan vara bra att ge upp och inse verkligheten och tänka om. Och det är också aldrig för sent att ge upp. Det spelar ingen roll hur långt gånget det är. Det går alltid att ge upp. Och det är bland det bästa jag någonsin har lärt mig. Mm. Passar ju bra i det här sammanhanget också, kan man se. Ja, det är bra saker. Det är två saker jag tänker på. Det är saker vi touchade på först i början. I början av er karriär, liksom, jag skulle säga de första 3, 4, 5 åren, så se till att ni har någon senior som är tillgänglig hela tiden till er i ert arbete. Har ni inte det, byt jobb. Tveka inte. Säg inte så här, det är ganska okej här ändå. Nej, det finns alltid bättre jobb om inte den där kriteriet är uppfyllt. Tveka inte, var lite mer proaktiva där. Fortfarande är vi svenskar ganska dåliga på att byta arbetsgivare. Vi har någon sån tradition om att man ska jobba länge på företag och så vidare. Det andra, det är att det bästa sättet att lära sig, det är att lära andra. Det fortsätter jag med också. Och jag har skrivit böcker om Android-utveckling. Jag håller föreläsningar på universitet och på yrkeshögskolor. Jag föreläser på konferenser. Och jag skriver bloggar. Det är det som passar mig. Det passar inte alla andra. Men det jag menar här nu är att ta dina kunskaper, tillämpa dem och visa upp dem. Skriv en bloggpost. Gör en Twitch där du liksom visar hur, när du håller på att utveckla någonting själv. Sänd den, även om du bara har 5 stycken tittare, så är det just den här grejen att du gör det inför publik. Det spelar ingen roll om det liksom då är en föreläsning på en stor konferens med tusentals deltagare, eller bara en liten Twitch-stream eller en kort bloggpost. Och fortsätt göra det. Håll det levande i din karriär. Liksom, för att det ger så jäkla mycket i din karriär att ha det. Du behöver inte bli superkändis, men just det här att man exponerar sina
sin, det man utvecklar, det man gör och kodar, är superlärofullt. Och jag tror till och med att Scott Henselman, som du var inne på här Johan, han har väl det som ett mantra också, att verkligen se till att även om jag bara skriver för en person, så har jag hjälpt en person, så istället för bara mig själv, så är det liksom någonting. Och så var inte, man behöver inte fokusera på att man ska ha många följare eller att man, det är många som ska läsa. Utan... Han är full av visdom. Han har every day I try to suck a little less, har han sagt också. Ja, det är väl en bra motto. Precis. Det har också lite att göra med det där att någon gång kommer ju du också vara senior. Mm. Då måste du ju ta ditt ansvar och ta hand om de här juniora människorna. Det ingår liksom i kontraktet här på något sätt. Och det är också okej att om man efter några år inser att nej, men just det här med att skriva kod var inte min grej, och du kanske blir projektledare istället, eller designer, eller så byter du jobb och blir lärare på högskola. Ja, kom till oss. Det är helt okej. Eller jag powerpoints på bank. Ja. Man kan ofta hitta glädje i det mesta förvisso. Så att, ja, men absolut. Ja, men det är lite det där att vi ska också sluta se den här utbildningen vi tar på högskolan som den enda utbildningen vi ska ha, utan det är liksom löpande under vårt liv. Mm. Nej, men och sen så är det aldrig för sent att ge upp. Du blir chef för att du tycker att det verkar kul, och så var det svintråkigt. Det är bara att ge upp, börja koda igen. Herregud, hur svårt kan det vara? Precis. Grymt. Hörde ni, tack så jättemycket för det här samtalet. Det ska bli otroligt spännande att följa. Och man följer ju er enklast då via Twitter, Facebook, skolplattformen.se. Twitter är aktivast kan jag säga. Ja, vi försöker uppdatera Facebook också, men det är där vi är aktivast. Yes. Och sen så har vi sajten också. Kontakta oss gärna om ni vill hjälpa till med något. Och om ni känner, jag menar GitHub in, hjälp till, gör en pull request på om ni hittar någonting som man skulle kunna förenkla och förbättra. Det är jättenyttigt att involvera sig i open source-projekt även under studietiden. Det ser bra ut på alla möjliga sätt och är intressant. Så att. Absolut. Tack så jättemycket. Ha det så bra och lycka till. Tack. Ha det bra.